Nu spelar vi ranked, jag och Vise igen. Ja, hej. Jag spelar Leon support och Vise spelar, vad fan spelar du? Shyvana igen. Shyvana? Det är på mot till plat nu, du vet. Ja, fan. Okej. Ja, kan du ta den till mig? Jag blir jätteglad. Det får du klippa bort. Absolut. Ja, den här Wayne heter I mean Lux. Ja, på denna elungan. Vi dödade nästan Kate, men hon överlevde. Ja, jag sa det. Låt mig. Och jävla Wayne. Vi var så nära på första dock. Ja, men vi får nog topplay nu. Han har overstayat väldigt mycket. Ja, vi får vårt. Försök låta honom få den. Ja, jag tar den. Jag var inte säker om han skulle få den. Jag gillar att kunna carry, jag har ingen bed buff nu, så jag behöver vad jag kan. What? Tog du solo kill? Nej, vi gick in efter... Åh, jag var så nära! Kom botlen. Ska vi döda dem? Ja. Du måste engagea i så fall. Engagea nu. Nu, bara kör nu, bara på... Om du når henne så går jag... Åh, nice. Nice. Good job. Vi tar dragon. Ja. Fuck, jag har ingen smite. Men det är lugnt, var det? Jag åker en gång. Åh nej, det där win, antar jag. Du borde gå botlane. Rätt och säkert, jag killar man där de finns. Free. Då nästan dock. Åh! Jag blev skiträdd för du sa så. Du, jag gillar vad jag har gjort med ett Sampai Cape. Att du kanske, eller Ruby Crystal, kan bygga ditt Giant Belt och allting sånt. Ja, det gillar jag också. Då är inte och typ du vet Shade West, så måste du ha en vanlig armor först. Alltså det är så mycket lättare. Mm. Såna som, ja, bygger såna items kan inte alltid ha guldet de behöver för det. Ja, men jag är så död. LOL. Nice. JK. Defa Tower Edition. Jag hoppas de har respekt för mig. Annars får de det nu, för nu går jag och dödar dem. Ja, nu jag tror de har respekt för mig nu, alltså jag är inte helt säker, men jag hoppas det. Nice. Piltover, Facebook. Ah, Wayne, är det Wygo mot Dragon? Ja, kom här. Ja, men jag kan inte. Men vi har de här. Jag vill inte använda smite. Men de hoppar på mig. Ta dryck. Jag vet inte om hur nära vi är nu. Okej, jag kör nu. Dra ut den, kom bara dra ut den. Jag vet inte den tillräckligt, de TP'ar. Ja. Vi måste ta den ändå. Jag tror när jag kunde ulta att över vägen för att ta på lite kills. Men... Nej, gör den då. Inte riktigt verk ska jag göra. Nej! Hon Caitlyn flashar på mig. Jag fick inte henne. Nej, jag fick inget där. Jag doade Kate. Bara fortsätt fightas för ulta av dem. Ja, bara vi fick lite kills. Ja, ni döda innan jag ens hinner komma för jag tog fel väg. Ja, och knockade han till mig. Bara på light. Sen kommer jag att ta killen varför jag är en douchebag. Okej, om vi
2 kill. Fan jävla kill. Så. Nice. Tja. Nice, du najar den. Där hon har några sekunder igen, bara så du vet. Så nu bör hon ha den igen. Men, ja, där hade hon den, men hon gick på mig istället. Oj. Det ser du. Fuck, jag missade ulten på 20 man. Jag får igen, men... Ja, han är kul, hon har dött. Ja, typ flash. Jag gillar folk flashar när de inte ska behöva nice. Flasha. Nice, vi divar ändå bort nu. Kolla, alltså Mundus ska vara tankig. Varför köper jag så mycket magic fish när ADF fish? Det är ju ADF fish. Har inte anmärkt det eller? Nej, vad skriver du för? Låt dem vara puckan. Nej, jag ska bara fråga. Okej, fish avslöjade. Men han kan inte vara så. Det är ändå ganska vunnigt. Nej, he's retarded. He's retarded. Fan, hon var inte beredd på min... Där. Nu går det bort den. HS! Åh! Nej! Ja, jag var inte beredd på det. Jag kanske skulle lyckas stöda tidigare. Vi pushar. Det är väldigt risky för dem. Ja, jag fattar inte varför vi gör det. Bara låt den hoppa över väggen. Kolla, nu dödar vi henne. Fuck, de pullar med väggen så jag inte kunde smita. Nice. Jag backar bara. Kan inte göra något ändå. Var det han ultat? Ja. Ja. Jag vet inte men nu. Oh shit, fisk. Shit, vad mycket guld där. Nu står jag fel. Oh shit, ni. What can I do? Jag kan inte göra något heller. Fast vi, jag tror vi kan döda dem nu. Alltså den där ulten av mig. Shit. Jag fick precis ulti. Nej, hon kommer dö. Never mind. Oh shit. Gjorde en del damage ändå. Ja, platinum promo. Oh, jag var i grejen, jag var i den. Nice game. Ja, det är sant. Bra spelat. Gege.